Dibba. Bra boxat, Felix. Skottklockan, ändra! 12. Den tog ju ringen, va? Tog den inte i flankan? Kom igen, jobba här nu! Närmare! Håll emot, håll emot! Bra däck! Mycket bra däck! Han har långa armar. Mm. Det är 3 sekunder på honom, va? Bra! Iskias. In på returen, Kevin. Bra, Kevin. Passa sexan. Bra. Kevin kommer. Felix kommer. Ja, det är bra killar. Bra Iskias. Bra trailer, Felix. Mm. Boxa ut, boxa ut. Bra Felix. Ta en baseline. Där är han bra. För ner. Bra Iskias. Steg fel. Han tar ett extra steg där. När hjälpen kommer. Bra boll. Bra, jaga, jaga. Bra Ibo. Bra. In under korgen. Bra. Nej, vad gör han? Han har ju släppt boll. Ibo in. Killar, kör en box istället. Rami, Rami. Många har sexan nu. Bra, tack. Ta han. Bra. Det är bra. Bra Söder. Bra tryck där i anfallet. Får stopp här nu. Vem har du? Däck. Det är så svårt. Mm. Ja. Såla. Mm. Här bra Iskias. Larva.
Okej, kom igen nu. Kom igen killar. Var med Basse. Var med Basiru. Va? Kan du vara med i Bo? Basiru? Va? Tre fick de. Han fick tre. Han var väl inte truss? Jo, han var lite. Vad gissar du? Jaha, var på den. Jag trodde det var på. Det var så sent. Han håller. Bra spelat! Yes, yes! Bra killar! Han sätter ut armen. Defender. Pusha bollen! De är inte beredda! Bra! Fortsätt! Där ja! Bra! Bra killar! Bra, bra! Det är bra Söder! Jättebra! Okay. Kom med fotboll! Bra, bra Kevin! Få balans! Han knuffar ju ut den! Okej, okay, spring rakt in igen då. Vadå, då blir det ju kört! Steg. Härlig vänster där Kevin, bra vänster hand. Bra, pusha, pusha! Nej! Ja, han switchar ju in efter den här. Fan också. Tre. Oj. Fyra. Bra, bra där Basiru. Mycket bra. Det var Sara som spelade. Flickvänner. Ja, ja, då förstår jag. Oj då, hur var det där steget? Det gick väl. Bra retur! Bra, bra, bra! Jobbar vi? Väldigt bra för matchen.
Det är bra, Kevin. Kolla 3 sekunder på 13. 1. Jobba retur. Bra boll. Hej. Bra Kevin, aggressivt där. Första attack. Spela över Felix. Ah, han gick själv. En till, ta tillbaks. Bra Felix, gå, gå, gå! Pusha bollen! Gå förbi han! Yes, härligt! Woo-hoo! Härlig drive Felix! Bra! Iskias fjärde. Så kast måste det vara. Jag fick fan Iskias. Hej Basse. Deekh. Felix beredd också. Ta på kanten här. Bra. Pusha bollen. Följ med Felix. Ta ut. Bra, Basiru. Du har den. Bra, långt anfall. Långt. Bra. Det är bra, Iskias. Mycket bra. Yes. Det är foul på 13. Bra Basse. Kom igen, ut med bollen. 10 sekunder. 8, 7. Skott. Bra frysen. Bra spelat killar. Nu. Kom igen nu Söder! Jobba nu Söder! Bra! Yes! Trea! Snyggt! Okej, nu jobbar vi fötterna. Alla rör på sig. Bra Felix! Bra hjälp där Ibo! Måste boxa ut andra gången, Felix. Ja,
lirare. Oj, då hade Deekh fri på andra sidan. Oj, Kevin! Det är hans fjärde. Sexan och fyra foul. Tänk på det. Håll emot, håll emot. Bra. Bra Kevin, bra dubbling. Bra. Håll emot, håll emot. 13, 3 sekunder. Bra Söder. Kom igen. Ingen slarvpass. Ut med bollen. Sek. Bra, bra. Rör på er. Sexan. Bra. Bra Ibo. Bra skott. Är bra, bra Ibo. Boxa ut, boxa ut. Bra Kevin. Bra. Hej, foul på sexan. Upp, upp. Yes, and one. Mycket bra. Härligt killar. Stark Ibo, stark. Var det 13 som fick den? Ja! Jo! Bra! Kom igen, nya 24! Kom igen killar! Ja, det är lugnt. Ut med bollen, bra. Svinga, svinga. Var med här nu, Deekh. Basse, jobba! Bra Basiru! Hjälp honom, sen har han passning. Ta den, ta den! Bra Basiru! Bra jobbat! Dubbeldribbling. Bra Deekh. Ta bort bortan. Yes, så ja. Härligt Deekh. Vilken move. Höger handen också. Bra. Pusha bollen, pusha bollen! De är trötta!
Passar i. Yes. Upp igen. Yes, foul. Foul. Herregud. Slå rakt över armen. Bra Deekh, jobba där. Bra Deekh. Så ingen fall. Kör, kör, kör. Domaren har viftat. Nej. Kom igen Ibo. Hem, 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 hem. Nu jobbar vi. Kom igen, glöm det Ibo. Nu jobbar vi bara. Okej, Basse. Deekh, jobba, jobba. Oj, vilken knuff där. 13 knuffar 12 i ryggen. Där är Iskias. Bra. Det är bra, Iskias. Bra, Basse, ser den. Jobba, jobba, jobba. Hej! Foul igen. Bra boll. Yes, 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 yes. Bra Deekh. Härlig boll, Felix. Okej, okay, jobba, jobba, jobba här. Basiru framför. Kom med Deekh. Mycket bra. Mycket bra killar. Framför honom. Okej, nu tar vi tillbaks. Ingen slarv nu. Det är säkert pass. Det här är bra. Gör mål. Det är bra. Bra Kevin, följ med där. Följ med. Nej, han var där. Nej. Skräffen. Bra Iskias. Gå, gå nu. Det här är bra Felix. Så ska det se ut. Bra. Basse, Basse! Ja! Felix kommer! Bra! Bra! Det är bra Basiru, drog faulen där. Hur många 13? Två bara? Nej. Nej, du kan visa skylten istället. Det är lättare. Okej, bra. Okej. Det är därför du har skyltarna där. Härligt! Bra! Bra Basiru. Här kommer du, bra! Det är bra Iskias, härlig match. Ja, bra. Fram någon nu. Var med nu Deekh, den snabb kille du har där. Ja,
Var med. Passa över bollen. Bra Felix. Bra drive. Men han borde ha fler. Det känns inte. Har han tre nu? Ja. Bra. Felix lugn. Och nästa. Ja, det är bra. George! Herregud! Du sa inga svordomar, du ska ut då. Springer rakt in i bröstet på honom. Okej, boxa ut ordentligt. Bra, bra. Jobba, killar. Bra. Vidare, vidare. Passa dig. Håll igång. Håll igång, ja. Spela runt. Spela runt. Bra. Så. Stilla bollen. Gå över halva. Okej, håll igång anfallet. Gå på korg. Bra. Nytt anfall. Foul. Bra. Fortsätt spela bara. Spela runt. Det är 17 sekunder. Spela. Ingen trea. Ingen trea. Bra. Håll igång bollen, håll igång bollen. Håll igång bollen. Yes. Rör på er, passa, rör på er. Yeah. Så ja. Rör på er efter pass. Skjut till. Så ja. Nej, jag sitter bara upp armbågarna. Det är bra fysen! Ja, 15 sekunder, håll igång här bara. Inte ner dit igen. In i mitten. Bra Ebo, jättebra! Mm. Härligt fysen! Bra seger! Bra match, killar! Det var